Jag har fem stycken deltagare. Det jag just nu står på är startbara 100 megabits hubbar. De är fullt funktionsdugliga. De ska vi slänga så långt vi kan. Okej, nästa kastare. Yeah.
in sen, får ni glada ordet. Ja! Bröst! Ah! Oh! Ah! Utan att ha sönder det. På kortast tid. Utan att ha sönder laserpicket. Och klara, färdiga, kör! Ja, det bara flyger CD-romspelare här. Det är en kille som inte vill ha sönder sig när han stoppat den på kaffekoppen. Ja, låt det verkligen arbeta. Kom igen nu då! Oj, det sprutar delar här. Det är någon som är väldigt nära. Och där har vi snart en vinnare. Jag tror vi snart har en vinnare. Där har vi en vinnare. Han vinner en flottig fisk där internt. Den ska fungera. Ja, då får du tacka. Hur många har ni? Ja, det ser ut som det är på snart. Här är du varm på. Också, eller? Ja. Vad rör du på dig, jävla luder? Jag skriver ett ögonfall! Ja, rör du då? Kan du visa något coolt? Säg bara. Visa den där. Visa den där. Torsdag. Vad är det med torsdag? Säg bara. Sug balle. Torsdag! Vad är det med torsdag? Sug balle. Vad ska vi göra med henne? Torsdag. Sug balle.